Som en munn mot munn metod. Gick jag till liv från att varit sten. Stod. Och jag sådär 28 dagar ligger vi där som ett par i ett hamna inlopp med hela vi gör ett lyft och vi fattar förmodligen inte ett dyft. Det kommer vara tungt för att här ligger något sjukt. Något undan gömt, men jag lovar låtsas som att allt är glömt. Jag lyssnar på något språk jag inte förstår. Jag begriper inte varför det inte går. Men det kommer upp till vår yta. Det kommer emot mig och jag vill förmodligen. Allt det jag inte har mot allt det jag vet att du tar. Som en tullbåtstjänst kommer jag betalt. Av allt det jag känt. Jag kan inte passera vårat hus. Kan inte genomleva vårat brus. Utan att höja